Jag tänkte att jag skulle börja med att visa er den här bilden. Det är min kompis Alice som ritar ordet karibu i sanden. Och karibu betyder välkommen på swahili. Det var ett ord som man ofta fick höra i Tanzania just för att det kändes alltid väldigt välkomnande. Även om man hade bott i en värdfamilj i flera veckor så var det alltid, så fort man kom upp på morgonen så var det karibu, karibu. Och nu vill jag önska er välkomna till den här lilla föreläsningen om mitt utbyte i Tanzania. Jag har varit en del av ett utbytesprogram som heter Ung i den världsvida kyrkan. Och det är, jag kommer mer till vad själva programmet innebär om en stund, men det här är i alla fall de reskompisarna som jag åkte ihop med. För man åker inte själv. Utan jag åkte med Hampus, som ni ser till vänster, och så Lisa, och sen är det jag, och så William till höger. Och jag och Lisa bodde liksom ihop hela tiden och så den resan, och Hampus och William, även om vi alla umgicks väldigt mycket. Här står vi vid ekvatorn och är på väg hem från Tanzania, så vi är precis passerat gränsen liksom in till Uganda. Och vi ser väldigt glada ut, men jag tror att vi var också lite ledsna för att vi var på väg hem. Ung i den världsvida kyrkan, det är ett utbytesprogram som ACT anordnar. ACT, Svenska kyrkan, som driver Svenska kyrkans internationella arbete. Och utbytesprogrammet innebär att man får åka, varje år så ger 16 ungdomar möjligheten att åka till antingen Costa Rica, Filippinerna eller Tanzania. Och det är ungdomar mellan 18 och 30 år. Så man får ansöka och blir man antagen så får man åka till något av de länderna. Och det innebär helt enkelt att man ska vara i ett land och en kontext som man aldrig har varit i förut och dela tro, liv och vardag med människorna som man möter där. Och man bor också i värdfamiljer för att verkligen få känslan av att man är en del av kulturen och av landet på ett annat sätt än vad man kanske hade gjort om man var turist. Så ACT Svenska kyrkan, det är det här arbetet. Och de också driver just nu en fasta aktionen 2021. Och jag tänkte jag skulle passa på att lyfta den lite för att den är väldigt aktuell i och med att vi befinner oss. Vi börjar på fastan nu. Och i år så riktar den in sig väldigt mycket. Ja, men runt om i världen så har vi en större humanitär katastrof än vad vi någonsin har haft i och med alla omständigheter och allting som sker. Och det känns väldigt viktigt att vi alla samlar ihop oss och gör vårt bästa för att hjälpa dem som kanske inte har det lika bra som vi faktiskt har det. Både hunger och kvinnovåld och våld mot barn och sådär ökar ju för varje dag. ACT pratar mycket också om att vara en changemaker. Och jag tänkte först börja med att lyfta upp ett exempel och det är Alice igen här. Och jag tycker att hon är en changemaker, alltså en förändringsmakare. Någon som ser ett problem i sitt samhälle och aktivt vill göra någonting åt. I Tanzania så är det fortfarande tillåtet att slå barn både i skolan och i hemmet. Och när Alice växte upp så hon berättade för mig att hon var så himla rädd för sin lärare just av den anledningen. Och därför så valde hon och bestämde sig för att en dag ska jag bli lärare och jag ska aldrig slå mina elever. Och nu är hon lärare och hon har aldrig någonsin slagit sina elever. Och hon blev ganska ifrågasatt för det här just för att men hur ska du kunna få pli på dem om du inte slår dem? Hur ska de kunna lyssna på dig? Så att hon helt enkelt motbevisade alla. Och jag var med på hennes skola där hon jobbar. Och jag har aldrig sett barn i en skolklass, inte i Sverige eller någon annanstans, som hade sån respekt för sin lärare. Och inte på det här sättet att de är rädda för henne, utan de såg upp till henne som en förebild snarare. Så jag tycker att Alice är en changemaker. Och det kan vi allihopa vara. Det behöver inte vara stora saker man gör för att vara en changemaker. Till exempel att skänka en liten summa eller göra någonting för ACTs fasta aktion. Det gör att vi är changemakers. Jag tänkte att jag bara skulle ge en liten inledning till landet Tanzania. Det här är deras flagga. Och jag tycker att den binder ihop på ett ganska enkelt och bra sätt i stora delar vad Tanzania är. Dels har vi den gröna färgen som symboliserar all skog, all odling, all växtlighet.
Innan jag åkte till Tanzania så såg jag Afrika i stort som ett... Det är brunt så långt man kan se, det är torrt och varmt och inga färger alls. Och så kommer man ner dit och så är allting jättegrönt och det är mycket bananodlingar och mycket växtlighet i allmänhet, grönska överallt. Så att det är den gröna färgen. Och sen har vi den blåa färgen. Och det är för vattnet. Dels för att det ligger på Afrikas östkust, precis bredvid havet. Och så har man Victoria sjön mitt i landet med, eller i övre delen av landet. Och sen har vi de gula strecken som symboliserar guld, mineraler och sånt. Ingenting som vi såg jättemycket av, men det ändå var en stor del av landet. Och sen den svarta stimman i mitten som symboliserar hudfärgen, människor. Jag tänkte att jag skulle visa lite sådana här grejer som... maten upplevde jag när jag var där var en ganska stor del av kulturen. Så jag tänkte att jag skulle visa lite kort bara vad vanlig mat i Tanzania kan vara. Dels åt vi väldigt mycket banan. Både söta bananer och sen också matbanan som ni ser på bilden här. Och den påminner lite om potatis i konsistensen men lite, lite syrligare. Och den kan man både steka, fritera, men oftast så kokar man den ihop med typ bönor till ett litet mos. Sådär. Matoki heter den på swahili. På den här bilden så kan man se en traditionell, liksom, den, när man har fest eller det är någonting speciellt så är oftast det här man, en tanzaniansk festmåltid liksom. Och dels så kan man se matoken, men också lite bönor, det är ofta någon köttgryta, nästan alltid någon grönsak och någon frukt. Ofta var det också två typer av kolhydrater, alltså man fick nästan alltid matoker av bananen och pasta eller potatis eller sådär, det var nästan alltid. Och i och med att vi också kom dit som gäster så fick vi ganska ofta ganska bra mat och vi hade förmånen att bo i familjer som hade det hyfsat gott ställt så att mycket av våran mat såg ut så här. Medan många familjer lever framförallt just på bara matbananen kanske. Det kanske inte ofta är man har tillgång till att ha protein i form av kött till maten just. Men så här kan en traditionell festmåltid se ut. Och här är också en bild på en skolmåltid. Det här var på en privatskola som leds av ett danskt missionsföretag. Eller missions. Och om man får mat i skolan så är det här en bra skolmåltid. Det är ris och bönor. Vanlig mat är också majsvälling och sånt där. Och sen en lite mindre trevlig bild kanske. Det här är friterade gräshoppor. Jag tyckte att det var svårt att äta de här, men vi förstod ganska snart att det är en stor del av traditionen just i det området där vi bodde. För att vi erbjöds det här nästan varje dag och jag kände mig tvungen att smaka åtminstone en gång. Det slutade med två, en mindre frivillig och en frivilligt. Det var egentligen inte så konstigt, det är en liten chipskänsla på det, men att just det här att veta att det är ett kryp. Och det här är väl lika konstigt för oss som kräftar det för dem när de kommer hit, antar jag. Och sen det här är ju vad man kan jämföra med våra studenters nudlar. Det här är ugali, det är också en majsgröt. Nu, den blir mer som en pudding, men det är egentligen bara majsmjöl och vatten. Men det är väldigt billig basföda och många som inte har råd och kanske... med så mycket annan mat. Det här är väldigt bra utfyllnad till just någon form av liksom gryta eller så. För den är mättande, även om den inte smakar så mycket. Att vara en del av en världsvid kyrka. Jag tänkte prata lite om hur det är att vara just det. När jag hade en föreläsning en gång så var det en kille som sa till mig att men vi är väl alla en del av en världsvid kyrka. Och jag tyckte det var väldigt fint sagt för att även om jag har varit på plats i ett annat land och aktivt varit en del av den församlingen, det stiftet och så är vi alla det. Och det stod mig ganska tydligt när jag sprang på den här skylten med Luther. Vi var ute på landsbygden och skulle besöka en kyrka.
Och så rätt som det så står den där skylten där. Och för mig blev det så tydligt att Luther är någonting som jag kopplar ganska tydligt till liksom Svenska kyrkan och våran tro. Och här var det så tydligt att de hör ihop. Liksom. Vi är inte olika kyrkor, eller vi är olika kyrkor, men vi är ändå samma kyrka, en världsvid kyrka. Samma sak under nattvarden. Man kunde sitta på gudstjänsterna i Tanzania väldigt långa. Och man kunde sitta länge och inte förstå ett ord för att de var på swahili. Och så kom man till nattvardsmomentet. Och det var ju plötsligt nästan precis så som vi har det här i Sverige. Och då var det också tydligt att vi är en och samma kyrka. Vi bara visar det på lite olika sätt och lite olika tydligt. Jag var en del av, eller jag var på besök i framförallt en stad som heter Bukoba. Och det stiftet i evangelisk-lutherska kyrkan i Tanzania, det är det nordvästra stiftet. Och det är Strängnäs stifts vänstift också, så vi har en ganska nära relation med dem. Men så framförallt var jag i Bukoba uppe vid Victoriasjön, men också lite längre ner och i det området. Vi flyttade runt ganska mycket i olika församlingar. Det är väldigt spännande att få komma till en kyrka och en kultur och en kontext som är så pass... Allting är liksom annorlunda, men samtidigt så är ingenting annorlunda. Det blir väldigt speciellt och det är väldigt kul och lärorikt. Men det var också svårt i vissa stunder, tyckte jag. Speciellt när man stötte på spåren av liksom kolonialismen och missionärernas arbete. För nästan vart man än kom så var det så här, den här kyrkan har svenska byggt och den här kyrkan har missionärerna varit med och liksom byggt. Och vid något tillfälle så sa också min kompis Alice att det var så tur att ni kom hit, för då slutade vi tro på träd. Och även om inte jag är en del av det nu, så är jag en del av den historien där man såg, alltså man tog sig friheten att berätta att så här ska ni tro och så här ska ni göra. Och det blev ganska påtagligt emellanåt. Så likväl som det var jätteintressant och vi har ett jättefint samarbete, så ser man också att det har funnits stunder då det här samarbetet kanske inte har varit jättenyttigt för båda parter. Så här kan en typisk kyrka i Tanzania se ut, eller i alla fall i den evangelisk-lutherska kyrkan. Till vänster så är liksom själva kyrkbyggnaden. Där inne har man gudstjänst och så vidare. Och så är den högra byggnaden, de sitter ihop fortfarande, men på just det här stället i alla fall. Så hade man lite söndagsskola, körövningar, man räknade kollekt och så där inne. Lite som ett församlingshem kanske idag. Även om man också hade ytterligare en byggnad vid sidan av på många ställen. När jag ska prata om hur det har varit att vara på utbyte i helhet, så brukar jag plocka fram just den här bilden. Det här är en av de första, nästan dagarna tror jag, i Tanzania. Den första stunden bodde vi i ett av kyrkans hus i staden Bukoba. Och så sa vår handledare Gautland till oss att nu ska vi åka och titta på ett vattenfall. Och vi kommer fram till det här vattenfallet och man kan liksom skymta det lite längre bort. Men han säger att, ni ser ju, det är ju liksom en hög bergshäll, en klippa. Och när vi stod där uppe så sa han att där borta finns det en trappa. Och går ni ner för den så kommer ni till vattenfallet. Men jag stannar här. Och vi tänkte, ja men han har väl sett det här så många gånger. Så det är därför han inte följer med. Och mycket riktigt, det fanns en trappa. Men den var kanske fem steg lång. Sen började det sluta rakt neråt. Det var någon liten halvmörken trästege som satt fast surrad i några stenar. Som vi skulle klättra ner för och sådär. Och anledningen till att jag valt den här bilden just att representera mitt utbyte i helhet är för att det här var en av de jobbigaste dagarna. Både fysiskt men också psykiskt lite, för att allting var så nytt och jag är höjdrädd och hela den grejen. Och vi fick ett första möte med kulturen ensam på något vis. Samtidigt så var det en helt fantastisk dag. Jag menar, vi fick se det här vattenfallet och vi fick liksom börja bekanta oss med varandra i gruppen och så också. Så tycker jag att utbytet ofta var. Det var ofta man stötte på situationer, kulturmöten, diskussioner, åsikter som man kanske hade svårt att bemöta och det var lite jobbigt en stund. Men ofta ledde det fram i något fint. Nya tankar, en jättebra diskussion. Det var inte alltid man kom överens bara för att man pratade om det. Men ändå att det kan vara jättejobbigt i stunder, men
i slutändan så var allting så himla värt det och så jättefint. Mm. Den här bilden tycker jag representerar utbytet också väldigt bra. Det är Hampus, Lisa och William som står ihop med Alice. Och Alice håller i en Marabou-chokladkaka och en fotboll som det står Svenska kyrkan på. Medan Minaris kompisar står i traditionella tanzanianska kläder. Jag har precis varit på bröllop nämligen. Och just det här, ja, men där är det verkligen det här kulturmötet. Vi tar del av deras kultur och de tar del av våran. Något av det bästa med utbytet, förutom alla möten och nya relationer som man fick, var också just det här att, ja, men relationen som jag och Lisa fick med varandra. Vi åkte till Tanzania i början på september. Och första gången Lisa och jag träffades någonsin var i maj samma år. Så när vi åkte kände vi egentligen inte varandra alls. Och nu hade vi väldigt tur att vi funkar väldigt bra ihop och så. Så att vi fick en jättefin relation för att, ja men, jag kan nog räkna timmarna vi var ifrån varandra på 3 månader liksom på mina båda händer. Och då kommer man tvingas komma varandra väldigt nära inpå. Men det var ofta när vi bodde i familjer som, ja men vi liksom behövde dela säng och sådär. Man har inget annat val än att lära känna varandra. Och just det här att det är så skönt när man kommer hem också, för att även om utbytet har varit helt fantastiskt så har man en hel del man behöver bearbeta också. Och Lisa hade kanske inte upplevt saker på samma sätt, men hon hade ändå varit där och sett samma saker och sett hur jag reagerade på dem. Och jag hade sett hur hon reagerade på dem. Och då får man liksom till ett jättefint samtal kring det som jag, hur gärna jag än vill, inte kan ha med någon annan. Även om jag är runt och berättar om min resa. Här sitter vi på en båt. Ni ser kanske att vi har jättesnygga flytvästar på oss. Det här var i, ja, men i en församling, eller ett pastorat kan man kalla det om vi översätter det till Svenska kyrkan. Som hade 2 församlingar på en ö. Och vi skulle åka ut och sova där en natt. Och vi fick kliva på den här ganska stora båten och skulle ut på Victoriasjön. Jag tycker inte om att åka båt alls, men vi skulle i alla fall iväg. Och i något hörna så var det någon som, för många skulle ju från fastlandet ut till ön där de kanske bodde. I något hörn låg det någon liten höna, någon hade plockat med sig fisk, det var varor som skulle ut i butiker. Och så mitt i allt det här under tiden så börjar också någon skyffla ut vatten ur båten med jämna mellanrum, för det fylls på botten. En riktigt så här traditionell träbåt med. Så det var lite läskigt. Flytvästarna tror jag inte hade gjort så stor skillnad om vi väl hade behövt dem. Men vi hade en stor bild av Jesus på båten, så att jag tänker att vi kanske hade någon form av välsignelse då. Det var en väldigt fin dag i alla fall, och den här bilden har varit viktig för mig efter utbytet för att komma ihåg just den här relationen. Sen är ju utbytet så mycket annat än att bara hela tiden behöva reflektera över kulturmöten och sin tro och sådär. Vi fick några dagar under utbytet som var upp till oss att bestämma helt och hållet vad vi skulle göra. Och som liksom Svenska kyrkan och ACT inte styrde speciellt mycket. Eller kyrkan i Tanzania heller för den delen. Här valde vi att åka på safari. En resa som vi som sagt betalade själva och gjorde. Valde att göra själva. Men det är en möjlighet jag inte hade fått om jag inte hade åkt på utbytet. Vilket gör att det är ett väldigt fantastiskt minne också. Här är också vår kompis Benita med oss på safariresan. Det är hon som är till höger där. Det är en liten mörk bild, men man kan ändå skymta henne. Så vi var ute några dagar. Det var också en helt fantastisk upplevelse just det här att, ja men bara ett tillfälle minns jag hur vi sov i tält på nätterna. Och vid ett tillfälle så går Lisa och jag iväg till toan på natten, eller ja, det är på sen kväll. Och så rätt som det är så ropar någon utifrån att ni får inte komma ut för då är det lejon i lägret. Och sen kommer de och hämtar oss med bil och sådär. Och det är ju helt sjuk upplevelse om man tänker så här efterhand. Eller att komma ut från tältet och liksom, det springer en zebra jord förbi. Så det är också väldigt kul. Utbytet öppnar möjligheter för att testa sånt här också.
ett tillfälle där jag märkte det här med kulturmöten och att mötas över gränserna och över begränsningen var när vi var på en skola för döva och vi spelade basket med dem, men så tröttnade Lisa och jag på basketspelandet efter en stund. Så vi satte oss vid sidan av med några mindre barn. Och som sagt, de pratade ju teckenspråk, alltså swahili. Medan det lilla teckenspråket vi kunde var på svenska. Så vi kunde inte alls kommunicera med dem. Och de lekte någon form av så här, mamma, pappa, barnlek. Jag hade ritat upp någon liten tv på någon pappskiva och sådär. Och det, vi sa det flera gånger, att barn är barn vart de än är. För där var det så tydligt, och människor är människor vart de än är. Men det var så tydligt där att det har ingenting med vart man befinner sig. Barn har samma lust att leka, samma lekar och sådär. Skillnaden här var att när vi skulle äta mat så åt alla från en tallrik. Istället för att de barn i Sverige hade lekt samma lek hade man kanske haft varsin tallrik. Så det var väldigt fint. Och så fick vi lära oss lite teckenspråk på swahili med oss. Och det här är ytterligare ett sånt tillfälle. Det här är när vi bodde i, på det första stället, i ett av kyrkans hus som de hade. Det låg uppe på en kulle i Bukova, nästan som ett berg. Vi hade jättefin utsikt över Victoriasjön och allt. Men sen på kvällarna så började vi märka att det smyger omkring en man med ett baseballträ. Och vi kunde först inte förstå liksom om det här var, innan vi faktiskt frågade någon. Och då skulle han hålla lite koll där på natten så att det inte skulle hända någonting med oss. Och så sitter vi i alla fall och spelar kort en kväll. Och sen rätt som det så står det någon och kikar in genom fönstret. Och först blev vi lite rädda tills vi såg att det var han. Då tänkte vi, ja men klockan är inte så mycket än, vi släpper in honom. Och han rapsar åt sig våra spelkort och börjar dela ut. Och han rapsar ut dem igen och delar ut och vi märker att han räknar liksom. Vi förstod till slut att det här är någon form av vändtia han försöker spela med oss. Men han har antagligen inte fått gå i skolan. Han kunde bara det lokala språket. Inte jättemycket swahili. Och vid det här tillfället kunde vi knappt någon swahili alls heller. Och han kunde absolut ingen engelska så vi kunde inte prata med varann. Men ändå att man kan förstå och spela ett kortspel ihop. Utan att ens kunna byta ett ord och förstått vad den andra säger. Ungefärliga kyrkan har en blogg som de som är iväg får skriva inlägg på. Och där skrev Lisa ett inlägg om just det här. Så om man skulle vilja gå in och läsa det eller andra inlägg så heter den I någon annans vardag. Det är bara att googla det så kommer det upp. Ofta när jag har pratat om min resa och kanske framförallt gått in på lite djupare frågor så får jag ofta frågan att men det rör upp mycket känslor och tankar och just det här, men vad kan jag göra nu? Och då brukar mitt första svar vara att men sök till Universitetsfödda kyrkan om du är mellan 18 och 30. Just nu vet inte jag riktigt när utbytesprogrammet kommer att dra igång igen och det är det nog ingen som vet i och med att det ser ut som det gör just nu. Men när det väl ger möjlighet igen så sök. För det låter jätteklyschigt att säga det, men det är en upplevelse för livet. Och sen också, om du är lite yngre än 18, från 16 års ålder tror jag, så kan du också bli agerarvolontär. Och det är ett gäng ungdomar som utbildar sig och som är verkliga changemakers. Alltså, de ser problem och de vill göra någonting åt det. Helt politiskt obunden organisation som är kopplad till både ACT och Svenska kyrkans unga. Men de gör jättemycket bra grejer och det är jättekul om med. Hade jag haft tid och möjlighet så skulle jag också ha blivit agerad volontär. Och sen som sagt, att skänka en slant till årets faste aktion, det är också ett sätt att vara med och förändra världen man lever i. När jag föreläser med människor framför mig live så brukar jag ha en liten stund för frågor på slutet. Nu har jag inte er framför mig här och nu. Men jag tänker att skulle du ha som ni har några frågor så hör jättegärna av er. Min mail och mitt telefonnummer kommer på slutet här. För jag pratar jättegärna om det. Tack för att ni har lyssnat.